Varsågod, Anna Nyberg, att dra igång matchen. Ja, så har vi vinnaren i bollkastningen. Blev ingen mindre än på första plats Ove Backlund. Och på andra...
andra plats, Inger Jansson. Grattis, grattis. Thank you.
Yeah.
Ja, Bullemyrens IK utökade sin ledning till 3-0 och målgörare nummer 17, Michel Persson Arnberg. Thank you.
Bullemyren ökade på till 4-0 i matchens 63 minut och målgörare nummer 11, Ida Hedlund. Matchens 66 minut och målgörare nummer 15, Arda Ibrahimaga.